Så Då ska jag förenkla det här. Jag använder mig av potenslagarna som säger a upphöjt till x upphöjt till y. Det är detsamma som a upphöjt till x gånger y. Så här får jag då y upphöjt till 2 upphöjt till två femtedelar så blir det två gånger två femtedelar. Och det är 4 femtedelar så det här blir då y upphöjt till 4 femtedelar.